Det var ett tag sedan jag spelade Rainbow Six Siege. Jag har visserligen hängt lite på testservern, men jag tänkte att det kan vara värt att köra en casual eller två innan jag hoppar in i ranked. Så dags för oss att helt enkelt se om det finns några online på casual ännu då. Förhoppningsvis så tar det oss inte allt för lång tid att hitta ett spel. Vi har dock ingen rank kvar, utan den har ju blivit nollad. Så. I alla fall, jag överväger faktiskt den här säsongen att köra en main switch. Så antagligen så kommer jag spela mindre Fermite och mer Thatcher. Detta för att Thatcher har blivit betydligt starkare gentemot andra operatörer. Yes, Operation Nimrod-skinnet finns där, men som ni ser har dessvärre inte tillräckligt med Rainbow Six credits för att kunna köpa det. Vilket jag tycker är skitsynd, för att jag skulle verkligen vilja ha det där skinnet. Jag tycker faktiskt det är sinnessjukt snyggt, framförallt med vapenskinnet och liksom det faktum att man äntligen får se honom utan gasmask och allting sånt. Det finns, alltså för att inte tala om det här fullständigt jättesöta chibin. Vi får se om vi inte kan zooma in lite så vi kan ta en titt på det kittet under tiden. Som ni ser så är det aningen annorlunda mot vad ni har just nu. Ah, det lät precis som att vi skulle hamna i en match, men det är nog bäst att helt enkelt bara sitta och vänta. Och så har vi 41 stycken. Ah, nu kom vi in i ett spel. Det gick betydligt fortare andra gången. Det verkar också som att det är Rainbow Six vana att skapa en playlist med enbart den nya kartan har överlevt faktiskt. Så det kanske inte är så konstigt att vi just nu faktiskt får spela just den kartan. Verkar som laget vi var på dessutom vann, så allt gott på den punkten. Jag tycker också verkligen om det nya interfacet. Jag tycker faktiskt det ser jäkligt bra ut. Så vi ska vara Defenders den här gången. Ah, tydligen så Alibi är tydligen tillgänglig för oss. Det var ju trevligt. Då tycker jag att vi spelar som henne. Så Boar Shotgun in a Revolver Package. Vi ska ge vapnet ett skin bara. Jag tror faktiskt att vi ger Damaskus-skinnet. Och mellan Impact Grenades och Deployable Shield så tror jag faktiskt att vi väljer Deployable Shield. För då kan vi sätta en av Alibis decoys bakom en av de där sköldarna. Och helt enkelt hoppas på att det går som vi vill att det ska gå, helt enkelt. Så off we go. Oh fuck, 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 fuck. Det där var fel håll. Mycket fel håll. Sinnessjukt fel håll. Det hjälper om man så gjorde han samma misstag. Får se, finns det inte någon bomb här? Jag tror faktiskt att vi reinforcerar här. Så sätter vi ner en sköld. Och så bakom skölden så får en av mina tjommar helt enkelt stå. Vi sätter skölden. Vi sätter skölden här så kommer de dessutom att hoppa rakt in på Capcans fälla. Perfekt. Ja, det ser bra ut. Och så sätter vi dig så att du ser ut som att du pikar. Perfekt. Ser jättebra ut. Och så sparar vi den sista. Vi vet aldrig när den kommer behövas. Men det kan faktiskt vara så att vi behöver den för att låt oss säga att vi öppnar eld från ett ställe. Och sen så retirerar vi helt enkelt och så lämnar vi vederbörande. Det har också kommit till nya kontroller för
kameran och allting sånt, så det kommer ju ta lite tag och vänja sig vid. IQ repellerar in. Och IQ är rätt nära mig faktiskt. Jag vet inte om IQ kan se mig med mina de där. IQ borde ju rimligtvis kunna se mina fakes. Men huruvida IQ kan... Ja, typiskt. Okej, så en fiende har blivit tricked. Vi går åt det här hållet. Se om vi inte kan flanka någon. Jag menar, IQ borde ha kommit in via det här hållet, så. Jo då. Har vi... Tango down, IQ. Okej, så åt det hållet. Vi ska således tillbaka till det håll vi kommer ifrån och se om vi inte kan hantera fienden här borta. Throwing the bait. Så, då har vi en till, ett till bete ute där, så får vi se hur det går. Det finns åtminstone två kvar. Nu är det betet lite för uppenbart, men det är okej. Okay. Det får vara det. Synd att vi inte kan plocka med oss några av de här vapnen, framförallt inte hammaren eller något av hagelgevären. Jag tror att det skulle vara bra för oss. Okej, så en där. Sledge is down, sledge is down. Laddar om. Okej, så Twitch är åt det här hållet. Jag behöver inte gå vara aggressiv. That's Twitch. I said IQ is down. Vi får se om vi inte kan. Ah, typiskt. Jag lurades nästan av min egen skugga, av min egen grej där faktiskt. Vi får se om de försöker planta. Nej, det försöker de inte. Fienden blev trickad av min grej där och öppnade eld. Och såg inte att det fanns någon bakom. Det var trevligt. Mycket trevligt. Matchpoint. Då kör vi som Thatcher då. Med AR-33, därför att AR-33 är Bay. I alla fall tanken så. Fint, de behöver åtminstone två operatörer till, men det verkar som att de bara har tre. Men de har faktiskt spelat rätt bra, så vi ska inte ta någonting för givet bara för det. Här är också en sån där sak som jag faktiskt gillar med nya expansionen. Förmågan att innan mina drönare är nedkämpade så kan man dessutom se vilka typer av drönare som finns på kartan. Samt växla mellan de olika drönarna. Det är faktiskt en riktigt fin quality of life förbättring. Jag tycker om den. Så fienden har inga nya operatörer. Faktum är att förutom Ella och Vigil, jag tror. Alltså, IQ hade varit ett bättre val än Thatcher just nu. Men jag behöver vänja mig mer vid att spela Thatcher, så helt dåligt är det ju inte. Våra ärade Thatcher har dessutom valt ökenkammo. Eller inte riktigt ökenkammo, men sand. Sand och torrt väder kammo för. Så, kameran är borta. One by the door, over here.
Vad säger som att vi inte går in den vägen? Jag menar, det känns som det rimligaste sättet att göra det på. Istället så hoppar vi bort hit och hänger med den här killen, tycker jag. You located a bomb. Bom, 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 bom. Okej, tiden är utsidande. Okej. Oh, fuck. Friendly fire. Korseld. Sätt den, spräng! Breach charge is active. Ah, fan också. Jag vet fan inte vart de är någonstans. Kanske här? Ah, Frost är död. Se om vi klarar av det här. Där fick vi dig. Fan också! Som sagt, de spelar bra. Jag trodde att det var bästa idén att springa tillbaka, men det var det inte. Så Blackbeard mot Vigil. Jag skulle faktiskt ge den stora chansen till Blackbeard här. Beror lite på hur Vigil spelar också. Eller om Blackbeard spelar med en Xbox-kontroll, vilket nästan ser ut att vara fallet. Och där förlorade vi. Vigil lyckades plocka honom. Inte så konstigt, det var en fin ambush position. Som också visar lite på att ibland behöver man faktiskt röra sig lite fortare, ibland behöver man röra sig lite långsammare. Det här var nog ett av de förstnämnda fallen. Vi skulle kunna pröva Maestro den här gången faktiskt. Frågan är bara om vi ska köra hans hagel eller om vi kör hans LMG. It has tight grouping when shots from the hip. Ja, men jag tycker nästan vi prövar hans LMG. Så får vi helt enkelt hoppas på att allt går som det ska. Med den saken. Så, då har vi en bomb här. Vi kan ju placera... vi kan tydligen inte kasta våra Evil Eyes. Utan de måste placeras ut på det viset. Där var det redan barrikaderat, så vi kan nog fortsätta med barrikaden här. Och vi har bara två av dem dessutom, så... Jag tror faktiskt att här nere är bästa stället. De är jäkligt stora. Vi kan åtminstone plocka upp dem och flytta på dem om vi skulle behöva, men... Med en barrikad här. Alltså en barrikad här. Och så givetvis lite taggtråd. Samma sak här, jag vill ha taggtråd på de ställen vi kanske inte är så uppenbart. Jag skulle behöva barrikadera lite mer bara. Vi sätter också en reinforce här. Fienden har hittat en av bomberna. Bomb A. Okej, så de verkar ha det under kontroll. Då tror jag att vi hjälper till på bomb A. Oh, är det Hitman? Jag är ledsen, men... Square Enix kanske har någonting emot dem, vi spelar vad som
kan anses vara deras låt. Så vi italienare täcker den här delen, men det verkar som att... Jag tror jag lägger mig bakom soffan här i händelse av att de kommer därifrån. Jo då. Ah, de valde taket tydligen. Och jag sprang rakt in i eldlinjen utan att tänka mig för. Jag förtjänade fan det där. Det var dåligt av mig. Jag borde tänkt på att de måste haft möjlighet att titta där. Men jag kan ju fortfarande styra över de här, så. Friendly, last operator standing. Jag behöver dock tydligen... Jag behöver dock tydligen leva för att skjuta med dem, vilket är synd. Ah, ja. Det kunde gått bättre, det kunde gått sämre. Så nu är det antagligen overtime-runda för oss, vilket kommer vara trevligt. Jag önskar dock att musiken inte zonade ut bara för att jag allt tabbade. Och det verkar också som att vi är på defensiv. Jag skulle kunna välja Alibi igen faktiskt, så jag tror att jag gör det. Det gick bra för oss med Alibi förra gången, så vi kör på det. Secure the area. Keep the bombs protected. Jag tror att vi sätter en sköld här. Och så givetvis en Alibi. Och så sätter vi upp en reinforce här, så att de inte kan ta några genvägar. Sådär ja, nu gick ju alldeles utmärkt. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs. Always room for more. Vi kör en i trappan där. Så håller vi utkik. Se om vi inte kan hitta några zoomare som är på väg åt vårt håll. Precis som förra gången så ser vi till att spara en av våra i reserv. En fiende har identifierats precis nedanför oss. Vi har dock ingenting att spränga allt med, vilket är lite synd, men... Vi kan se om vi... Det kan vara så att de har vant sig vid att det finns en Alibi i trappan. Vi rör oss försiktigt och ser om vi... Ah, vi har en cab som också verkar fokusera på Roma. Det innebär att vi inte bör vara på den här sidan, utan vi fokuserar på trappan där vi slängde vår Alibi, som dessvärre är helt åt fel håll. Här kommer de.
Jag uppfattat. Yes, vi fick honom. Sista jävla skottet. Yes! Haha! Där fick Blitz. En fin match. Vi kunde nog klarat oss lite bättre, men... Andra plats med flest kills. Jag är egentligen inte missnöjd. Så, vi kör nog en find another match, tycker jag. Vi behöver inte fortsätta spela som ett lag. Jag tycker fortfarande det är lite synd att jag inte har tillräckligt mycket Rainbow Six credits för... Thatcher's Elite Skin. Jag vill verkligen ha det. Och okej. Det här ser ju ut att vara balanserat och bra. Som tur var verkade jag få förstärkningar. Men jag hoppas att det här innebär att jag åtminstone får en recruit. Och att det inte blir att det är 1-5 för Bouncing Ruben. Det kanske till och med är 1-5 även för Bouncing Ruben. Vi får se. Det vore aningen konstigt om så var fallet, men... Men det är i alla fall Presidential Plane, så det är bara vänta och se. Kom igen, skynda på. We need to locate a bomb. All friendlies have been. Det där var bara dumt. Det var bara så jävla korkat. Varför fick vi liksom inte ens några recruits? Alltså herregud, vad idiotiskt det där var. Verkar också som de gamla kartorna har fått lite nya skärmar. Rätt snyggt faktiskt. Jag tycker att Alibis är antagligen ett bra val på den här kartan. Det finns så många täta korridorer där man kan placera ner hennes gadgets. Eller det är i alla fall förhoppningen, bör det kanske tilläggas. Så, då ska bara Frost ladda in, så borde vi efter det vara klara för batalj. I alla fall verkar så vara fallet. Secure the bombs. Så, utmärkt, utmärkt. Nice skin. Vi placerar ner en sköld och en alibi där. Jaha, det fungerade inte. Den ville inte. Perfekt. Jag hoppas inte de tänker försöka teamkilla sig igenom hela matchen. Det skulle vara mycket tråkigt. 10 sekunder. En distraktion med henne i täten, så ja. Bomb locations are secure. Deploying the base. Och se om det är... Jo då, det är tillräckligt. Perfekt. Glass lyckades skjuta en av sina polare dessutom, så alltid något. Bra castle. Mycket bra castle. Nu när vi har placerat ner vårt kan vi faktiskt roama något. Men Rook var tydligen här uppe också. Så
Så vi rör oss lugnt och försiktigt på ett sätt som förhoppningsvis inte får oss skjutna av glass. Divertiti. Okej, så yes, det var på den sidan de var. Bra. Op 4 has located a bomb. Rook är redan på väg åt det hållet. Vi får se om hur väl Rook tar det här. Rook, go, go, push, push. I got you covered. Op 4, last op standing. Op 4 nice. Eliminated. Mission successful. Inte dåligt spelat av Rook. Hade kunnat vara vår kill, men Rook kom på den planen först. Så inte så mycket för oss att göra. Jag tror faktiskt att jag väljer Lion för den här vändan. Kör förra säsongens starka operatörer för att ha lite roligt helt enkelt. Se till att allt klaffar och vidare. Förhoppningsvis fortsätter väl dramat på motståndarlaget, vilket gör att vi kan ta igen det här. Vi behöver egentligen bara vinna två matcher, så. Åh, oh, herregud. Varför detta spammande? Är det någonting jag faktiskt behöver göra så är att stänga av grejen som gör att jag bara spelar bomb. Därför att... jag satte på den när jag tränade inför King of the Nordic. Men nu för tiden så har inte jag aspirationer för King of the Nordic längre. Vilket innebär att jag borde verkligen... jag satte helt enkelt på den för att, så att jag alltid skulle spela bomb. Så att det var det spelläge jag vande mig vid. Men jag behöver faktiskt stänga av det för jag saknar att spela hostage. Jag saknar att spela secure area. Vi har förlorat alla våra drönare dessutom. Storma fronten! Okej, så det verkar som att de är på nedre våningen i alla fall. Let's find those ship. Bra, då vet vi i alla fall vart de är någonstans. Blitz fick honom. Jag är fullt villig att låta Blitz gå före. Om nu Blitz vill det. Fienden Buck, blow that wall. Thank you. I'll suppress them. Behind you, Blitz. Täckande eld. Tar punkten. Planning. Nice. She's very low, she's very low. Roger, do you know where? Land. Yeah, she's on the left side, I think. Alright, no, here goes nothing. Nothing. Maybe in a little room, yeah. GG. Just wait. He will come. Hey. On the left. Man, you're so bad.
I was last guy alive. You were not. Guys, stop. The diffuser has been disabled. Mission is. Yeah, jag tror jag vet exakt vem som kommer få en report toxic behavior. Alltså jag undrar om han vill bli bannad. Skulle inte förvåna mig. Så, jag tycker vi hoppar ut och så prövar vi ett rankat spel. Det var så jättelänge sedan som jag spelade ett rankat spel, så jag tycker nästan att det är dags nu. Det var som sagt ett tag sedan. Så estimated wait time är 1.43 och förhoppningsvis så kommer det ta kortare än så. Jag är fortfarande jäkligt sugen på Operation Nimrod skin, inte bara det att jag tror inte att jag har möjlighet att införskaffa det anytime soon. Vilket är synd. Som sagt, det är jäkligt snyggt. Jag tycker också väldigt bra om hur designen på vapnen också. Men som sagt, det är bara för oss att vänta. Och så får vi försöka beta av alla de här notifications. Jag undrar egentligen hur långt tillbaka de här sakerna sträcker sig. Men med tanke på att vi har en hel del så känns det som att... Så, Marcus Red på i princip allt. Och allt det här verkar dessutom ha med Rainbow Six credits att göra. Så. Alltså om... Det roliga är att alla de här notiserna är daterade idag, men som ni ser så har inte jag riktigt så mycket Rainbow Six credits så att de verkligen på riktigt är daterade idag. Här har vi så, ja. Då har vi fixat notifications så att de är borta. Som sagt, jag tycker verkligen om att de har skapat en helt ny playlist för den nya kartan. Jag kom dessutom på att det var någonting jag skulle göra. Och det var matchmaking preferences och så ska jag sätta på hostage. TDM secure area också på. Extract hostage på och protect hostage på. Och jag ska inte välja bort några kartor. Jag hade tydligen valt bort Villa. Men jag är av den gamla skolan Rainbow Six. Och med det menar jag att man bör egentligen inte välja bort kartor. Man bör egentligen inte välja bort spelstilar. Därför att en del av det som gör Rainbow Six handlar mycket om att kunna anpassa sig. Men vi ger det här ett försök till. Och skulle det vara så att vi inte hittar någon rankad spel inom 2 minuter. Ja, men då spelar vi ytterligare en match på Villa istället och försöker lära oss den kartan. Det är i alla fall min förhoppning.
Nope, ingenting hittills. Vi kör helt enkelt Play Villa Multiplayer Casual. Det blir enklast helt enkelt på det viset. Så kör vi en sista match för den här streamen. Förhoppningsvis tar det lite kortare tid än att vänta på en rankad match. Åh, herregud. Jag trodde att jag hade klickat bort alla de här notificationerna. Nu har det dykt upp fler. Alltså det här vore inte så störande om det inte var så att det ibland känns som att man missar stället där man ska klicka på. Så. Då är det bara att vänta in den sista matchen också. Så vi hoppas att den matchen spelas snart. Jag börjar känna att det kanske är dags nu. Fan vad tid det tar då. Det är vid sådana här tillfällen som en duktig streamer antagligen skulle hitta något bättre sätt att underhålla er på. Men dessvärre så är jag inte särskilt bra på att underhålla folk via stream. Jag är betydligt bättre på att underhålla folk personligen. Så av den anledningen så hoppas jag faktiskt att... Så, nu fick vi en match och några nya motståndare. Och vi börjar tydligen som försvararna, vilket jag är helt okej med. Round one, fight! Vi kan välja... Där var det någon som valde Cavera. Jag övervägde faktiskt att välja Cavera själv. Men vi fortsätter väl med att köra Alibi då. Jag trivs faktiskt rätt bra med Alibi. Holy shit! It looks so great, man! Va i helvete? Vi får se om vi blir skjutna för att vi valde Alibi. Jag tror inte det med tanke på att Maestro förblir ovald, men... Vi får se hur mycket folk faktiskt har vant sig vid att ha Alibi ute på plan. Oh god. Vi får bara vänta på att blå laget har laddat klart så sätter vi igång sen. Jag tycker som sagt vi har väntat länge nog som det är. Så ja. Här vi går. Och det här, nu är det biohazard container så uppenbarligen gjorde det vi ändrade på för lite nytta. Jag borde kanske inte tagit bort det vinklade förgreppet för jag tycker här att det tar lite för lång tid för mig att höja vapnet. Vi sätter lite delaying action här. Genom en barricade. Och två barricade. Jag vill sätta sköld här. 10 seconds to insertion. Playing my trump card. Bra! Jag står åt rätt håll. Och så har vi en till där. Så, då har vi alla tre på ett bra sätt så att det ser ut som de täcker rummet. Okej, så kan jag... Nej, det var vår Ella som blev nedmejad.
i andra änden av huset faktiskt. Cav svarar på det, jag svarar på det. Men min tanke är att jag ska hitta ännu en trappa om det finns en. Och anfalla därifrån. Alltså jag hör något. Det är bara det att det är jäkligt svårt för mig att avgöra om det är min våning eller inte. Här kommer de. Ashes down. Okej, så en åt det hållet. Vi får hålla koll. Okej, så Hibana sköt någon. Small Dragon, det var vår Kavera. Till höger. Hibana, that direction. Twitch 2, I saw a shock drone 2. Ja, säg inte att jag inte varnade dig. Vi håller oss till trappan. Se om vi... One friendly remaining. Ja, typiskt det vi är det. Här kommer de. Där, rakt fram. Fan, jag trodde att jag fick vederbörande, men det gjorde jag inte. Twitch bekämpad. Kan någon förklara varför Hibana inte är död? Det där är bokstavligen Hibana som springer in i mitt kulregn. Alltså hade jag haft ljuddämpare på hade jag haft större förståelse för vad som hade hänt, men... Ja, vi kör Fuse. Fuse med hans AK-12. Jag tycker faktiskt det där var lite orättvist. Jag tycker faktiskt att det där var min seger så att säga. Det är intressant hur Lion och Finka helt plötsligt inte blir valda alls. Huruvida det beror på att folk har ledsnat på dem eller att folk har lärt sig att kontra dem på tok för enkelt. Det vill jag inte spekulera i, men... Som sagt, de väljs nästan inte alls. Det, är... alltså, det kan ju också ha att göra med att det var så länge som testservern var ute. Testservern var ute nästan 2 veckor, så samma rush till att spela de nya operatörerna finns inte riktigt. Och den rushen fanns ju när det inte fanns någon testserver. Jag skulle nästan säga att testservern på det viset har förvandlat spelet till det bättre, därför att annars skulle folk som spelade de nya operatörerna här befinner sig i en rätt stor risk av att bli teamkillade. Och framförallt jag som spelar Alibi skulle väldigt gärna inte bli teamkillad just nu. Men vi sätter igång och fusar skiten ur filen. Det där var ju trevligt. Man tycker att hon kunde väntat med att skjuta, men tydligen inte.
Jag tänker inte rösta för att avlägsna henne. Det var en olyckshändelse. Dock en som antagligen kommer få väldigt irriterande påföljder. Launching code. Det är 2-4. Deploying code. Jag vill hoppas att det inte finns någon ovanför dem. Det kan vara störande. One friendly operator remaining. Det kan också vara störande för den delen. Ett mot fyra kanske kännas som riktigt usla odds, men vi får se hur det går. Jag tror faktiskt att han har en chans åtminstone. Dock så är det inte direkt vanligt att man klarar sig mot de oddsen. Såg han... Ah, det kan vara en alibi. Ah, snyggt skjutet. Ett skott, mer behövdes inte. Snyggt. Four last stops standing. Activity neutralized the threat. Well done, mate. Enemies have been eliminated. Alltså för mig är det irrelevant att han misslyckades, därför att det där var snyggt spelat. Det också verkar som att vi får på snöten här, vilket inte alls är lika roligt. Så, Mira, Alibi, Pulse, Castle, Ute, T'Chanka, the Lord! Jag tror faktiskt att vi väljer Capcan, det var länge sedan som jag spelade Capcan. Alltså jag slösade en gång bort pengarna, eller inte slösade, jag tycker faktiskt om Capcans Elite Skin, men jag hade hade en jäkla massa Rainbow Credits och jag bara, ja nu ska det här läggas på alla Elite Skins som jag tycker är snygga. Sagt och gjort, så jag skaffade ett Elite Skin till en operatör jag knappt spelar. Och på den vägen var det. Så när det här är klart så blir det här antagligen sista matchen för mig för den här gången. Jag är inte speciellt pigg just nu. Det är en av de små nackdelarna med att just nu fortfarande arbeta mitt i sommaren. Jag ska hitta vettiga platser och placera ut allting på, så vi kör en reinforce här. Ah, min Capcan är dessutom fortfarande utrustad för Operation Chimera, vilket innebär att jag har en ljuddämpare i händelse av zombies. Herregud vad jag helst av allt bara vill glömma bort Operation Chimera's zombieläge. Alltså verkligen bara glömma bort. Ja, snälla säg inte. Ja bra, det var inte någonting jag hade en fälla på. De vet vart jag är. Det finns en drönare här någonstans. Vi förstärker den här väggen och hoppas på att den inte just nu har en breaching charge på den.
Vi avancerar. Tar en titt. Och inget där. Och inget där. Vad som är trevligt med det här dock, det är att nu har vi möjligheten att inte bara barrikadera här, utan också ha ett litet skyttenät från andra hållet. En kvar. Och han. Och givetvis blev vi skjutna därför att det är tydligen den sortens match just nu. Typiskt. Det var inte riktigt de nyheterna jag ville få, om jag ska vara helt ärlig. Vi får se hur det går för Cat. Det gick bra. Trevligt att höra. Så det blev inte 3-0 för fienden i alla fall. Så vi väljer finka, vi väljer spear 308 och vi trycker på OK. Och på det viset kan vi förhoppningsvis det är bara för oss att vänta och på att här blå blir klar. Alltså egentligen borde jag köra Firmite, men ja. Jag insåg nämligen att vi inte hade någon Hard Breacher, men vi är dessutom nere i 4-4. Well done. Biohazard container located. Jag var nästan på väg upp för trapporna. Det var tur att jag lyckades hinna mig själv i sista sekund. Okej, så båda nya operatörerna, Ella och så Pulse. Tydligen behöver man numera skanna för att operatörens identitet ska röjas. Så, då har vi vår Spear 306 redo för insats. Tillsammans med åtminstone 3 spräng. Jag tänker ta en titt här, se om det finns något värt att utforska. Visserligen så befinner vi oss nu i relativt stor fara att bli skjutna om de rushar ut, men riskvärd att ta i min mening. Det är viktigt för oss att vi håller koll på trappan nu. Ingen där. Bra. Jag hoppas ju på att det finns något sätt att spränga
av ett hål i taket här. Jag vill också skrämma dem lite, se till att de... Incoming adrenaline boost. Vi blev exposed. Ella är död. Secure the container. Hostile activity resumed. Securing the container once the threat is neutralized. Op 4 eliminated. Vi lurades en hel del av de där förbannade sakerna. Men jag måste faktiskt säga att jag tycker om dem. Så overtime matchpoint. Vi är på defensiven. Den här vändan. Vi ligger rätt lågt ner. Jag överväger. Jag tror faktiskt det blir alibi för min del igen. Men att jag den här gången tar faktiskt ett angled grip. Och byter till ett lite mindre sikte. Och kör extended barrel. Så får vi hoppas att det går bättre på det viset. Så det är bara att vänta. Bara att se om... vi kan vända det här eller inte. Det där är en dålig plats för den strategin. Här är en lite bättre plats faktiskt. Tanken är att de ska tro att jag står precis bakom skölden. Alltså jag kommer inte igenom den där utan att det laggar för mig. Jättekonstig känsla. Okej, så nu får de tro att... nu kommer de förhoppningsvis tro att jag fortfarande befinner mig där. Det är liksom hela tanken. Låtsas bli sedd. Op 4 has spotted the biohazard container. Vi sätter som sagt en barrikad där för att täcka vår rygg. Alltså, jag... förstår inte folk som placerar ut sina alibis i direkt försvar av objective. Eller rätt sagt, jag förstår poängen. Men jag tycker ändå att alibis borde placeras ut mer ut på kartan. Anledningen till det är för att jag tycker att då hamnar de... alltså de har större chans att faktiskt avslöja någonting. Det är bana nere. Andra hållet.
Låt som sista personen är utanför fönstret. Jag tror han är åt vänster. Fan! Protect the biohazard container. Op 4 eliminated. Mission successful. Vi vann i alla fall. Men... segerns pris var högt, som man säger. Rätt fin comeback, Victory, ändå. Yes, Gigi. Och det får räcka för nu, tänker jag. Tack för att ni hängde på och vi syns senare vid ett annat tillfälle. Ha det bra, hej!